Hej, välkommen att fira pingst med oss här i Matteuskyrkan. Jag heter Axel Kara, som liturg har vi Juho Kankare och på musiken har vi Daniel Jakobsson, Daniela Strömsholm och Nils Burgman. Vi har också med andra medverkande. Kom vandra genom gatorna i staden, du goda ande sommarklar. Stryk hem den nötta gamla grå fasaden, berör det liv som än finns kvar. Så tro kan gro och hopp kan bo, där våra smyg in i våra smala trappuppgångar, september milda kärlekssång, och sjung om Gud för renslands alla fångar, för oss vars mod kvävs gång på gång. Så sorgsna ler och blinda ser att det blås nytt liv över stadens marknadsplatser, du vinterklara sanningsvind. Träng in i maktens grå kontorspalatser, tänd livets ljus, lys upp, lys in. Så vi kan få i väntan på Guds ankomst till oss smycka oss i glädje. Kom hit när fruktan håller världen fången, du vårens systra skapar makt. Gör känt att Jesus Kristus är uppstånden och väntar oss som han har sagt. Så vi kan gå i tro ändå och utan fruktan ut i nådens sommar. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. 7 gånger 7 dagar har förflutit sedan påsken. Och den 50:e dagen efter påsken, pingstdagen, är avslutningen på påskfirandet. Judarna firade pingst i åminnelse av att de fick lagen på Sinai, det gamla förbundet. Vi firar det nya förbundet. Vi firar kyrkans födelsedag idag. Vi firar att Gud kommer till oss som hjälparen. Den som ständigt vandrar vid vår sida. Den heliga anden. Idag kommer vi ihåg det stora som ger kyrkan dess form. Hjälparen kommer till församlingen och lärjungarna fylls med mod. Också du och jag behöver detta mod för att kunna gå ut i världen och berätta om Jesus. Hjälparen finns till för oss för att hjälpa oss att hålla sig tron. Hjälparen finns med när vi ber om förlåtelse för våra tillkortakommanden.
Vi bekänner tillsammans nu vår skuld. Vi bekänner inför dig, helige Gud, att vi ofta och på många sätt har syndat i tankar, ord och gärningar. Tänk på oss i barmhärtighet och förlåt oss för Jesu Kristi skull vad vi har brutit. Jesus säger, var inte orolig mitt barn, dina synder är förlåtna. Som hans tjänare förkunnar jag dig dina synders förlåtelse i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Vi ska tacka och be. Gud, vår Fader, vi tackar dig för att din son Jesus Kristus har öppnat vägen till dig. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och förnya vår kärlek. Amen. Gud, vid den första pingsten fyllde du lärjungarna med helig ande och lät dem på olika språk tala om Guds stora gärningar. Tack, Gud, för att du inte lämnar oss ensamma utan kommer till oss. Låt din ande fylla din kyrka så att kärleken återvänder överallt där den har förkvävts. Låt evangeliet nå ut över alla gränser. Kalla jordens alla folk till ett liv i gemenskap med dig för Jesu Kristi skull. Amen. Nu till följande kommer Frida att läsa den gammaltestamentliga texten för oss. Den är hämtad ur Jeremias bok. Det ska komma en tid, säger Herren, då jag ska sluta ett nytt förbund med Israel och med Juda. Inte ett sådant förbund som jag slöt med deras fäder när jag tog dem vid handen och förde dem ut ur Egypten. Det förbund med mig som det bröt, fastän jag var deras herre, säger Herren. Nej, detta är det förbud jag ska sluta med Israel när tiden är inne, säger Herren. Jag ska lägga min lag i deras bröst och skriva den i deras hjärtan. Jag ska vara deras Gud och det ska vara mitt folk. De ska inte längre behöva undervisa varandra och säga, lär känna Herren. Ty de ska alla känna mig, från den minste till den störste, säger Herren. Jag ska förlåta dem deras skuld, och deras synd ska jag inte längre minnas. Grip du mig helige ande, drabba mig låga klar, visa vägens riktning, ge mina frågor svar, rör vid mig helige. Upplys mig helige ande, så att
Dagens episteltext är ur Apostlagärningarna och det är Ulf som kommer att läsa den för oss. När pingstdagen kom var de alla församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en stormvind och det fyllde hela huset där det satt. De såg hur tungor som av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål med det ord som anden ingav dem. I Jerusalem bodde fromma judar från alla länder under himlen. När dånet ljöd samlades hela skaran och förvirringen blev stor när var och en hörde just sitt språk talas. Utom sig av förvåning sade de: men är det inte galileer allesammans, dessa som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål talas? Vi är parter, meder, elamiter. Vi kommer från Mesopotamien, Judeen och Kappadokien, från Pontos och Asien, från Frygien och Pamfylien, från Egypten och trakten kring Kyrene i Libyen. Vi har kommit hit från Rom, både judar och proselyter. Vi är kretensare och araber. Ändå hör vi dem tala på vårt eget språk om Guds stora gärningar. I sin häpnad visste ingen vad han skulle tro. Och de frågade varandra: vad betyder detta? Men andra gjorde sig lustiga och sade: de har druckit sig fulla på halvjäst vin. Vi ska nu lyssna till pingstdagens evangelietext som Maria kommer att läsa för oss. Den är hämtad ur Johannes evangeliets 14 kapitel. Om ni älskar mig kommer ni att hålla mina bud. Jag ska be fadern och han ska ge er en annan hjälpare som ska vara hos er för alltid. Sanningens ande. Världen kan inte ta emot den eftersom världen inte ser den och inte känner den. Men ni känner den, eftersom den är kvar hos er och kommer att vara i er. Jag ska inte lämna er ensamma. Jag ska komma till er. Ännu en kort tid, sedan ser världen mig inte längre. Men ni ska se mig, eftersom jag lever och ni kommer att leva. Den dagen ska ni förstå att jag är i min fader och ni i mig och jag i er. Den som har mina bud och håller dem, han älskar mig. Och den som älskar mig ska bli älskad av min fader. Och jag ska älska honom och visa mig för honom. Nu är det 50 dagar sedan uppståndelsen och 10 dagar sedan Kristi himmelsfärd. Vi firar pingst, alltså den heliga andens utgjutelse för församlingen, så som Jesus hade lovat. Och vem är nu då den heliga anden? Kanske vi kan ställa oss den frågan idag. Det är väl klart för de flesta av oss kristna att Gud anses vara treenig. Fader, sonen och anden. Tre personer som en och samma odelade Gud. Det brukar vara enkelt att definiera fader och son. En skapare som är Gud, början till allt som lever. Sonen är Jesus och frälsare som blev människa som vi och dog för att vi skulle räddas och lära känna Gud. Men anden då? Kan det vara fråga om en person såsom fader och sonen? Är det inte lite svårt att gestalta den heliga anden om hen är en ande och inte någon mer konkret varelse? Och varför, och framförallt, vad har denna ande med oss och med vårt liv att göra? De som tror på Jesus har alltid haft det lite kämpigt med att förklara anden. Efter den här predikan läser vi trosbekännelsen. Alla som tittar på den här så
den här sändningen, så kan tillsammans med oss läsa den efter min predikan. I bekännelsen talas det om en allsmäktig skapare och Gud. Och Jesu liv, både på jorden och i himmelen, behandlas ganska noga. Och sedan konstaterar vi att vi tror också på den heliga anden. Och så går vi vidare i bekännelsen. Ingen tilläggsinfo om anden alls. Ingen beskrivning vilka egenskaper anden har eller hur vi i kyrkan gestaltar den. Detaljerna blir lite öppna. Att anden behandlas kort har sin början i de allra tidigaste trosbekännelserna, där dess roll beskrivits kort. Vi tror på den heliga anden. Men däremot figurerar anden i Bibeln rätt ofta, och där talas det om Guds ande, vilket jag brukar själv också använda emellanåt. Och Jesus talar om sin ande som han ska skicka till sina lärjungar, till dem som tror på honom. Detta skulle ske efter att han återvänt till Gud. Tanken har alltså varit att det som kommer från Gud, såsom anden som Jesus skänker oss, är alltså också själv Gud. På så sätt har den kristna traditionen vårdat tanken om anden som en del av Gud själv. Av tradition har anden också beskrivits på många olika sätt förstås. Det är många som har velat få ett lite bättre grepp om anden såklart. I Bibeln beskrivs den bland annat som en vind, eller som en eldslåga, eller som en duva. Men en ganska viktig beskrivning av anden fick vi höra i dagens evangelietext. Jesus säger: "Jag ska be Fadern, och han ska ge er en annan hjälpare som ska vara hos er för alltid. Sanningens ande." Guds ande är alltså vår försvarare och hjälpare. Vi ska försöka förstå anden som någonting som Gud har kallat till vår sida som hjälpare och försvarare och tröstare. Jesus lovar sina lärjungar att även om han ska återvända till Gud behöver inte lärjungarna vara rädda, eftersom han skänker dem Guds ande som hjälper dem i nödens stund. Det är ganska mycket lovat. Men ända sedan första pingsten har anden fungerat som en hjälpare på vägen. Efter uppståndelsen drog ju sig lärjungarna undan för att inte råka illa ut. Men när de fick anden under den första pingsten blev de modiga och återvände till samhället för att berätta om Kristus. De var inte längre rädda, utan de vågade gå ut i världen för att vittna om Jesus. Därför har pingsten ansetts vara som ett startskott för hela den kristna världen och för kyrkan. En sorts födelsedag också den. Från första pingsten började skaran på dem som tror på Kristus öka. Det var inte längre fråga om en handfull lärjungar, utan tron på Kristus spred sig snabbt från dem som hade sett Jesus till dem som trodde på honom. Att vi idag kan tro fast vi aldrig har sett Gud med våra egna ögon är andens verk inom oss. Anden väcker tron hos oss och förenar oss med de andra som också tror eller vill tro. Vi kan idag tänka på vår egen gemenskap och vad som förenar oss. Speciellt under den här våren är det synnerligen viktigt att tänka på det som förenar oss. Trots alla restriktioner och tråkiga regler samlar Guds ande oss idag samman för att tillsammans fira den här gudstjänsten också här i Matteus. Den samlar kyrkan fast vi inte kan samlas. Jag tror att
Guds ande syns speciellt när mycket olika människor som till synes inte har någonting gemensamt ändå förenas till en kyrka och till vår egen församling. Fast det är svårt att förstå vad anden betyder, är det säkert att den heliga anden under första pingsten inte utgöts bara för lärjungarna för länge sedan. Jesus lovade inte skicka någon ande som tröstare bara för dem som sedan länge är döda och borta från världen. Utan anden är aktiv i oss hela tiden och förenar oss genom Kristus till en enhet trots våra yttre olikheter. Och när vi utmanas och stöter på svårigheter kan vi, om vi vill, vara försvarare och medhjälpare för varandra. På det sättet gör vi Guds ande levande och synlig i vår värld. Guds kärlek genomsyrar våra handlingar när vi ställer upp som försvarare och medhjälpare. When you're down and troubled and you need some love and care, and nothing is going right, just close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I come running to see you again. Winter, spring, summer or fall, all you have to do is call, and I'll be there, yes I will. You got a friend. If the sky above you should turn dark and full of clouds, and that old north wind begins to blow, just keep your hands together and call my name out loud, and soon you'll hear me knocking at your door. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to spring, summer or fall. All you have to do is call, and I'll be there, yes I will. Now ain't it good to know that you got a friend, where people can be so cold. They'll hurt you, yes, and desert you, and they take your soul if you let them. Oh, but don't Vi bekänner nu tillsammans vår tro.
Jag tror på Gud Fadern, den allsmäktige, himlens och jordens skapare, och på Jesus Kristus, Guds enda son, vår Herre, som blev avlad av den heliga anden, föddes av jungfrun Maria, led under Pontius Pilatus, korsfästes, dog och begravdes, steg ner till dödsriket, uppstod på tredje dagen från de döda, steg upp till himlarna, sitter på Guds, den allsmäktige Faderns högra sida och ska komma därifrån för att döma levande och döda. Och på den heliga anden, en helig allmännelig kyrka, det heligas gemenskap, syndernas förlåtelse, kroppens uppståndelse och det eviga livet. Gud, ge oss kraft att vi alltid kunde ha dig på första platsen i våra liv. Hjälp oss att lyssna på Jesu ord. Endast så kan vi få allt det fina som du har gett oss. Vi förenas nu i kyrkans förbön. Vi tackar dig, Gud, för din närvaro och för att du hör varje hjärtas bön. Vi vet att du älskar oss trots våra brister, och vi ber om att få erfara din kärlek i våra hjärtan och våra liv. Lär oss att stanna upp inför dig. Vi ber för församlingens medlemmar och speciellt för de ungdomar som även i sommar kan delta i vår skriftskola på Lekholmen. Vi ber för den förestående lägersommaren. Vi ber för vår kyrka och för stiftets biskop Bo Göran och hans medarbetare. Låt din vilja ske i vår kyrka och vårt stift, men också i vår egen församling. Vi ber särskilt för de ändringar som vår församling står inför. Vi ber för kyrkans mission och för vår församlingsmission, arbetet i Nepal och för arbetet i Mellanöstern, Syrien och Etiopien. Himmelske Fader, låt ditt evangelium spridas i hela din värld. Herre, du var med oss och med alla som sätter sin tillit till dig. Öppna våra ögon för att se din kärlek omkring oss. Öppna vårt hjärta så att vi kan fungera som dina lärjungar i våra liv. Tack, himmelske Fader, att du hör våra böner. När vi inte kan ännu ordna vanliga gudstjänster kan vi inte heller bära upp kollekt så som vi brukar. Om du ändå vill hjälpa så kan du gå in på vår hemsida. Där kan du få mera information om våra biståndsobjekt. Och du kan donera en slant i välgörenhet om du vill. Vi ber nu tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Som lekande fiskar, glittret i vatten och vind, själarnas spritning mot himlen, rörelsens lovsång till dig, djupen och tången och skogen, vajande mjuk i din famn, gräsen och vågen av all.
grasen, sand och mitt jord, stranden till rymdens hav, krusningar, revben och stjärnor, fören av ljus vårt själ, lungor som vidgas och gelar, koraller, smaragder och kära församling, ta er nu emot Herrens välsignelse. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. En helig tjänstas rika dräkt har cirkat dal och ängar. Nu sveper vindens ljumma fläkt i fagra hörtes Tack för att du har varit med och firat gudstjänst med oss här idag. Nu ska vi också ha kyrkkaffe här snart bakom här och ta med din kaffekopp.